visa utsidan. Där kedja då. Jämfört med denna. Kolla. Sån liten kedja. Och sen här. Också liten kedja. Natt. Vilken sån kedja väger mycket. Vill du supa? Ja. What the fuck är det? Följer du? Nej. Så. Nej, det går inte. Måste stänga av hela videon. Vänta, kom. Alltså det är så stort här ute, men sen typ där inne är det så litet. Ja. Alger i vattnet. Undrar hur gammalt det vattnet är. Mycket. Detta är filter kan man säga. Det fastnar här. Ja. Här. Så vattnet kommer in här från, kolla. Men de vägarna du somrar där uppe så kommer andra ner. Pang! Det blir ju till. Jag gör inte det. Jag ligger och sover. Och vi måste visa dammen också. Eller? Ja. Den var så hög innan. Kom. Nicke. Var? Running on these rocks. Filma detta. Abandoned house.com. Känner man där. Känner man där. Där har vi dammen. Ja. That rock Nej, men du får följa med upp. Där uppe. Jag tänker att titta här, det gjorde vi inte sist. Nej, det är bara vatten. Kom. Kom. Jag sticker upp. Jag kommer ihåg vad du sa. Var? Där. Så jag med. Ja. Jättemysigt. Shots. Alltid. What the fuck is this? Jag filmar det där. Ja, det är bara dig. Ja, det är fint.
Tycker du det är fint? Men jag tror man lägger upp det på YouTube. Kan du se det? Jag pallar inte lägga upp det på YouTube. I guess not. Alltså, det är fett jobbigt. Jag har fort på. Nu lutar du inte mot det här. Det var inte bränt sist. Inte luta dig mot stängsel. Jag vet. Okej. YOLO. Det är lite stort nu. Inte luta dig mot någonting. Eller? Nej. Ta helst inte mobilen över i trapporna. Men jag håller. Om den har den där. Nej. Rör inte ens dem. Vad säger ni? Filmar du långt bort? Roligt. Blått svart vatten. Ännu renare vatten. Roligt. Gott. Och där är byggnaden vi var i. Så. Nu går vi. Säg inte så. Övergivet. Åh, vad creepy trappa. Det är inte litet. Vänta, var fan har de kommit in? Du vet det där hålet vi såg? Aha, där. Det är hålet där. Det måste vara några som jättemycket vill komma in. Nu måste vi köra. Just det. Efter 5 minuter. Nu har vi varit här över typ en halvtimme. Det är bra att dörren inte var öppen sist. Va? Vad sa du? Dörren var inte öppen sist, det var lika bra. Var det lika bra? Kvar. Sant. Nu har det en halvtimme. Vi har varit här över en halvtimme. Jävlar. Gick inte fram och det. Jo, men vi går dit. Jag kommer att filma in i det huset också om vi nu går in. Om det verkligen är övergivet. Ser så ut. Glas sönder. Allt. Där är dörren. Jag kan in. Jag vill gå upp den här stegen innan. Och gå upp där. Men jag fick jag inte. Här kan man snacka med övergivet, eller hur? Nej, inte alls. Inte övergivet alls.